头发看不见的吗？我的头，头。Hur allvarligt klimatförändringar och vad... Okej, hur allvarligt är problemet? Problemet är överdrivet. Det är för sent att göra något vi ändrar på. Vi kan lösa problemet med bättre teknik. Vi kan lösa problemet med att vi ändrar vårt sätt att leva. Fyra! Fyra! Vi löser problemet med bättre teknik också. Ja! Elina Karl, alltså du bara hackar det. Växthuseffekten är överdriven. Det är sant. Det är ett av våra största miljöproblem. Ja, det är sant. Jag vet inte. Ettan. Ettan, faktiskt. Ja. Utan den kan vi inte leva. Utan... Ja. Alltså ni måste trycka på alla här när de lyser. För då fuskar man. Nej men det är en nödvändig för att vi ska kunna leva på jorden. Det stora miljöproblemet är att... Vi vann. Nej vi vann. Den här